Vi har lært oss mycket om att samarbeta med andra länder, att vara här i Norge och jobba med norska förband. Lärt oss mycket av varandra, att vi jobbar på lite olika sätt. Och problem som kan uppstå bara att man har olika rutiner, olika vanor och olika erfarenheter. Så det har varit nyttig lärdom, det har blivit väldigt, väldigt bra faktiskt. Så det är vi väldigt glada för. Det är spännande att jobba med svenskarna, för det är ju ärkerival och nabo. Så har jeg fått en svensk som makker nå i en dag, og da har det blitt en del svenske vitser. Og han puttet en nordmann foran alle, og så var det akkurat det samme.